Elias, vi står här efter 4-0 mot Sundsvall. Vad tycker du om matchen som helhet? Men en bra prestation. Jag tycker vi kommer ut starkt i båda halvlekarna. Vi har kanske en liten dipp efter 2-0-målet i första där vi slarvar lite med bollen. Det går lite sakta. Men annars tycker jag det är en väldigt kontrollerande match. Om man är schysst så hade man gett dig 1+1 idag. Vilket jag tycker att du förtjänar, men så kanske inte står i protokollet. Men hur skulle du bedöma din egen insats idag? Men jag tycker den är stabil. Vi har ju mycket boll som sagt, och jag är bäst när jag själv har bollen. Liksom. Så det var en match som passade mig bra. Nu har ni säkrat en Europaplats också. Hur går tankarna kring det? Det måste vara väldigt skönt. Ja, men såklart. Det var ju ett av målen denna säsongen, att liksom vi ska klara topp tre. Så det är otroligt skönt. Nu, de kommande tre matcherna är då Molde borta, Norrköping borta och så Shamrock hemma. Är det någon av dem som du ser fram lite extra emot? Nej, egentligen inte. Alla tre är väl väldigt roliga matcher på sitt sätt. Åka till Norge och spela mot Molde borta är ju en väldigt tuff match. Så det ser jag fram emot, och sen är det inte lätt att åka ner till Norrköping och vinna där heller. Så det är tuffa matcher vi har framöver. Funderar ni någonting på de här matcherna som kan ha varit avgörande, som inte riktigt gick som ni hade tänkt, eller tänker man bara framåt som fotbollsspelare? Alltså, jag är väl ganska här och nu och framtiden i fokus liksom. Men såklart vi har ju haft några plumpar som vi inte alls är nöjda med, men sen kan man inte fokusera på det allt för länge heller, så nu hade vi fullt fokus på Sundsvall, så nu ska vi vila ikväll och imorgon och sen så är det på Molde. Ja, det var min sista fråga, om du skulle ut och fira eller om du ska vila, men det låter som att du ska hem och vila nu. Hem och vila och mysa lite. Låter jättebra, tack Elias. Ja, Alexander, man får väl börja med att gratulera till första inhoppet i Allsvenskan. Hur känns det? Känns väldigt, väldigt bra. Jätteroligt. Ja, det är obeskrivet egentligen. Fantastiska fans, allting var magiskt. Vad sa tränarna? Har de pratat om att det snart var dags att du skulle få hoppa in, eller kom det lite som en chock? Nej, de har inte sagt någonting, utan jag var bara där liksom, och sen så sa de bara att du hoppar in liksom. Och då hinner man inte tänka sig jättemycket, så att, ingen speciellt snack så, nej. Hur bedömer du de korta minuterna du fick köra? Nej, men jag skulle säga att det var helt godkänt. Jag rörde inte bollen jättemycket och det var inte jättemycket tid, men jag tycker jag gjorde det helt okej ändå. Nu har jag inte så bra koll. Har du fått följa med på några bortamatcherna i Europa än? Eller? Hemma har jag varit med mot Molde och Gent, eller, tror jag. Så det är två Europamatcher jag har varit med. Det är många som kanske inte har stenkoll på dig. Vi har ju pratat lite förut, så jag vet lite. Men du gjorde ju ett inhopp, eller du kanske mer startade i matchen mot Syrianska, det minns jag inte, och där du gjorde ett väldigt snyggt mål. Men för de som inte har så bra koll på dig, kan du berätta lite om dig själv och din spelstil? Väldigt explosiv spelare, gillar att utmana, snabb, gillar att springa i djupled. Det är svårt att prata om sig själv, men så mycket kan jag säga. Föredrar du att spela ute på kanten eller centralt som du fick göra idag? Jag spelar i U19 mest centralt, men jag kan spela på kanten också. Ja, och ska du fira den här vinsten eller ska du dö hem och sova? Nej, det blir nog hem och sova. Det är tidig träning imorgon. Har du plugg imorgon också eller? Nej, det blir ingen plugg imorgon. Det blir träning. Skönt. Tack så jättemycket Alexandras. Tack så mycket. Ja, sådär Mange. Vi kan ju börja med, vad tyckte du om matchen som helhet? Stabil insats, kort och gott, kommer ut bra, vinner med 4-0, så att bra. Du har nu gjort 2 mål och 9 assist i Allsvenskan, du fick göra ditt andra mål idag. 3. Har du gjort 3? Ja, då de var inte uppdaterat statistiken. Ja, men det är bra att du har koll i alla fall. Man inte gör så många som har bra koll. Ja, exakt. Men vad tyckte du om din egen insats idag? Nej, men alltså, jag kände mig pigg. Det känns bra, riktigt kul att vara ute och spela, och klart vi har mycket boll och nej, men alltså, det är en rolig match att spela, och det är klart att vi kommer härifrån med 3 poäng och 4-0, så det är klart att det är bra. Jag är glad över insatsen och sättet vi tar oss an den här matchen.
Du har haft en del hårda skott och det känns som att de har kommit närmare och närmare. Det var väl i förra matchen det var ett som gick precis över och så nu i den här matchen var det i ribban och sen kom den och gick in. Är det något du har övat lite extra på träningen eller? Nej, däremot så säger jag till mig själv att komma högre upp i banan. Sen är det klart att vi har vårt spel och våra roller och Hampus är liksom fantastisk på att fylla på och fylla boxen. Så att, men det är kul att vara med upp och liksom, jag är en gammal forward i grunden. Så att, och sen när lägena vankar så brukar jag ha hyfsad koll på det. Så att, men det var kul att göra. Målskillnaden kan ju fortfarande vara det som avgör. Är det någonting ni pratade om att ni skulle fortsätta pressa lite hårdare? För det verkade inte som att ni taggade ner liksom, trots att ni hade en 3-0-ledning där. Nej, men vi pratar ingenting om det. Däremot så fortsätter vi med mala och det är klart att vi i stunder kan ha bättre balans i laget. Men jag tycker att vi får mer kontroll över det i andra halvlek. Första tycker jag vi ger bort lite mycket kontringar och så vidare. Lite så oödmjuka i vårt passningsspel. Men i det stora hela en jättestabil insats. De kommande tre matcherna är nu Molde borta, Norrköping borta och sen Shamrock hemma. Är det någon av dem som du ser fram emot lite extra? Alla. Det är ju trots allt bara, vad är det, 4 matcher kvar i år. Så att det är lite tomt att det snart tar slut. Jag tycker att det har varit ett otroligt roligt år. Så att nej, vi ska göra det bästa av situationen här. Både i Europa och sista två i Allsvenskan. Ligger det någonsin och gnager lite i bakhuvudet de här matcherna som man nästan vann. Som kan ha varit säsongsavgörande. Eller är det något man bara skjuter undan och så tänker man bara framåt eller? Nej, men alltså jag tror inte, det är liksom inte sunt att hålla på och gräma sig över matcher. Jag menar, det är klart att vi generellt sett i år har gjort väldigt bra resultat. Men det är klart att om man tittar efter landslagsuppehållet så är det klart att då har vi 3 förluster där som tyvärr blir lite för tunga. Vi har fortfarande chansen, men det är en tuff väg dit. Men det är ingenting vi ångrar. Vi har gått hårt hela året och vi ska fortsätta gå all in här sista. Alexandros Garcia Tsotidis fick göra sin allsvenska debut idag. Har du hållit lite koll på honom på träningen och så? Vad tycker du om honom? Nej, men jättekul. Jag tycker det är fantastiskt när unga killar får chansen. Och det är genuint en fin kille. Så att det är kul att han får göra allsvensk debut. Och nu har den avklarad och så får man blicka framåt. Nu har ni säkrat en Europaplats åtminstone. Så det måste ju kännas skönt. Ska du ut och fira eller ska du hem och sova? Jag ska hem till min underbara familj och ta hand om dem och sen så är det liksom match om 3 dagar igen och efter det så är det match om 3-4 dagar igen. Så att, vi ska avsluta på topp och jag ska se till att vara i fullt slag för att kunna göra det så bra som möjligt. Så ingen segeröl? Inte idag. Tack så mycket, Maja.